Hej, mitt namn är Christian Sörnesson och jag är kommunstyrelsens ordförande i Staffanstorps kommun. I nästa års val kandiderar jag även till regionen. Och skälen till att jag gör det är främst tre stycken. Regionen är en stor organisation och beslutar i många viktiga frågor för skåningar. Inte minst i de två tunga frågorna om sjukvård och kollektivtrafik. Skälen till att jag kandiderar är som jag sa tre stycken. Främst är det primärvården som idag fungerar otillfredsställande för skåningar. På sina håll i Skåne fungerar det ganska bra. Där har man också lyckats under den borgerliga alliansens ledning förra mandatperioden införa fler vårdcentraler genom ett valfrihetssystem som vi kallar för Vårdval Skåne. Tyvärr fungerar det här sämre på väldigt många andra platser. Primärvården behöver också mer resurser. Det står helt klart att den gör det. Det är inte så att Region Skåne totalt sett behöver mer resurser. Men just primärvården behöver faktiskt det. Och därför måste vi kunna styra om resurser från andra delar till primärvården. Och varför är primärvården så viktig då? Den är viktig eftersom det är första linjens vård. Och fungerar inte vårdcentralerna så riskerar det också att överbelamra akuterna. Därför måste primärvården stärkas. Primärvården måste arbeta efter nya sätt. Inte minst anpassa sig efter hur många människor idag lever sina liv. Det vill säga många vårdcentraler behöver ha öppet på helger och kvällar. Jag möter i min roll som kommunalråd väldigt många medborgare som har synpunkter på primärvården. Och inte sällan så tror de att det är vi kommuner som faktiskt driver en vårdcentral också. Nummer två till att jag kandiderar är Region Skånes organisation. Region Skåne beslutar i jättemånga frågor. Men det är trots allt kollektivtrafiken och sjukvården som måste vara det dominerande. Idag är nästan 35 000 människor anställda i Region Skåne. Det gör det till en av landets absolut största organisationer. Oavsett om man mäter med andra offentliga eller med privata företag. Tyvärr sysslar allt för många människor med annat än med just kollektivtrafik och sjukvård. Vi moderater måste bli bättre på att styra upp och renodla våra verksamheter. Och det gäller även i Region Skåne. Ekonomin i Region Skåne är urusel. Och tyvärr så klarar inte ens regionen av att uppfylla sina mål. Den politiska majoriteten satte upp 25 mål för Region Skåne under 2016 och lyckades bara fixa 8 av de målen. Inte ett enda av de ekonomiska målen mäktade man med. Det tredje skälet för min kandidatur är att jag vill se fler valfrihetsreformer. De har varit lyckosamma. Det har inte varit något snack om saken. Det har lett till att fler skåningar får bättre vård och mer vård i tid. Därför måste vi fortsätta den linjen som vi aktivt bedrev under den perioden då vi senast styrde. Fler valfrihetsreformer gör att tillgängligheten ökar. Skattepengar ska man vara rädd om, men det är också viktigt att vi faktiskt inför valfrihetsreformer eftersom all vård finansieras genom skatteresurser. Därför hoppas jag på ditt stöd i min kandidatur och att vi gemensamt kan forma ett fantastiskt Skåne ännu bättre genom att fixa en bättre region. Tack.